Hej och välkommen till Magasin T. Det här är ett samarbete som vi gör Philadelphia kyrkan tillsammans med Kaggeholms folkhögskola. Jag heter Sofia Alm och är en av lovsångsledarna i Filla. Och jag heter Stefan Sigfrids och jag jobbar som skolpastor på Kagge. Idag ska vi tala om Jesus och lidande. Och Isaiah Dow kommer att introducera oss i det här ämnet. Brothers and sisters, I want to greet all of you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. I thank you for the privilege of allowing us to bring to you the word of God through this topic, following Jesus in the world of suffering. What does it mean to follow Jesus in the world of suffering? I want to start by saying that suffering is a common human experience. And as we live in this world, we will suffer in one way or another. And even as followers of Jesus, we are not exempted from suffering. But at this time, when the coronavirus is pandemic and it is all over the world, maybe it has become a challenge for us. How do we follow Jesus in this suffering? And we ask legitimately, that where is God, where is Jesus in all of this? And so as we ask our questions, we know that our faith is challenged. But as followers of Jesus, we must be aware of the fact that Jesus himself went through suffering. Through the cross, there is no much greater suffering than to be crucified. And so as I begin this topic, I want to particularly concentrate on what it means to follow Jesus. What does it mean to follow Jesus in the world of suffering? Because for the purposes of time, I have no time to explain the background for suffering theologically and practically. But basically, the Western world and Africa, they will see suffering in different ways. And also the Jewish world, which is closer to the African. For the European or Greek or Roman thinking, suffering is something to explain. How can you explain it? How can we explain coronavirus? And that's a legitimate response. But also in the Western, in the African and Judeo-Christian thinking, suffering is not something to explain. It is something to face. We prepare ourselves to face it because it has come. The main thing is not how it came or how can we explain it, because we will never explain it. The thing is, how can people face it? And so the Bible will make it very, very clear that we will suffer. Jesus, for example, said it very clearly in his sermon or Olivet discourse in John 13, 14, 15, 16, and climaxing with the prayer in John 17, but I do want to read the last verse of chapter 16, which will set us in motion. Jesus said, I'm reading from Good News Bible, I have told you this so that you will have peace by being united to me. The world will make you suffer, but be brave. I have defeated the world. So Jesus makes it very, very clear that as long as we are in this world, we will suffer in one way or another. But he has assured us that he will be with us and that he has also defeated the world. How did he do that? He did it through suffering on the cross. So brothers and sisters, I just want to examine that. What does it mean to follow Jesus in the world of suffering? Following Jesus, number one, means a call to discipleship. Call to discipleship. Mark chapter 1 and verse 16 to 17 records Jesus calling Simon and his brother Andrew to follow him. It was a call to discipleship. And this call is not short term. This call is not just in good time. It is based on the instant instant gratification, but it is a lifelong walk with Jesus. Somebody who was a pastor, David Watson,
explore this idea by explaining this call as a call, number one, to a person. A call to a person. That person is Jesus. And secondly, it is a call to obedience and submission to his will. And next, it is a plan for our lives. It is also a call to serve, and even more importantly in this context, it is a call to suffer. And following Jesus in a world of disaster and suffering requires following Jesus' way. This is the way of the cross. Jesus' way is the way of the cross. Life for Jesus himself ended, if you like, in suffering and in disaster. It ended in rejection and pain and agonizing death. And we, as his followers, we should not be surprised if Jesus demands that we walk with him in the same way of suffering. Let me sample for you from the disciples of Jesus, the apostles, to illustrate this call to suffer. Peter and John were in prison and beaten for their boldness in witnessing for Jesus and the resurrection. Stephen was stoned, and James was killed by the sword, according to Acts chapter 8, verse 1. The apostle Paul himself, as a follower of Jesus, following his Damascus Road experience and subsequent ministry, he catalogs his suffering in 2 Corinthians. I will give you the verse later. But he said he was beaten 5 times with 39 lashes, that 195. 3 times with rods and stone once, and he was shipwrecked once, often going hungry, sometimes misunderstood, and many times falsely accused. 2 Corinthians chapter 11, verse 25 to 29. For Paul, this involved emotional pain and constant grief and deep concern for from fellow Jews, from the Jewish people, and even from his co-workers. So, following Jesus means a call to discipleship in spite of suffering. Secondly, following Jesus in the world of suffering means a continuous and easy carrying of the cross, that we carry our cross every day as we follow him in the road to obedience. Jesus made it very clear that following him demands that we take up our crosses and follow him daily. Luke chapter 14, verse 27, and Mark chapter 10, verse 38. According to a scholar called Sanders, this involves, this following Jesus involves a willingness to accept rejection and popularity with the world for his sake. Commenting on the bearing of this cross, an Old Testament scholar called Skinner, he said, in those days, a condemned criminal would carry the horizontal beam of the cross out to the site of his crucifixion, usually in the midst of mocking or jeering by the mob. No one would choose this fate for himself, but Jesus calls upon his followers, true followers that is, to choose it and hate their own lives in comparison to devotion. So it is carrying the cross demands that we give up our own desires and live according to Christ's desires. And this includes such things as our rights, our pleasure, and our comfort. We live for ourselves before we come to Christ. But when we come to be his followers, we live for him. In other words, a follower of Jesus turns around from his own way and starts going Jesus' way. So it means discipleship to begin with, following Jesus in the world of suffering, and it means carrying the cross. But thirdly, following Jesus means total surrender. And this following, in essence, requires an unreserved surrender from our hearts.
And it is a life conduct. It is the loss of sometimes the thing that we love. It means when he says, whoever follow me must give up everything. This is quite a task because we live in a possessive world. We don't want to give up our comfort. We don't want to give up things that we like. In fact, we protest with clenched fists, claiming that we got it by the sweat of our brow. This sort of bragging ignores the fact that we are always only but stewards, not owners of all that God has entrusted to us. So Jesus' desire then from his followers is to exhibit this attitude which acknowledges the ownership of God. Then we surrender everything to God, including our suffering, including our pain. And this has been illustrated in Philippians chapter 2, that he was the same with God, and he didn't think that being together with God is something to grasp. But he gave up everything that he was, and he became a man, and became obedient to the cross, the death on the cross. And the Bible says, because of that, God exalted him and gave him the name which is above every name, that in the name of Jesus, every knee shall bow of the things in heaven and the things on earth, that Jesus Christ is the Lord for the glory of God. There is this poem that we sing from Mr. H.F. Lloyd. Jesus, I my cross have taken, all to leave and follow thee, destitute, despised, forsaken, thou from hence my all shall be. I will follow thee, my Savior, that thou shed thy blood for me. And though all the world forsake thee, by thy grace I will follow thee. So it's surrender. Even the coronavirus, with all its consequences, we can surrender to God. Fourthly, following Jesus means walking in love. Following Jesus not only means loving one another as a direct result of the love shown to us, but it is also loving the world and living for the world. William Buckley, who is a well-known Bible scholar, Scottish, he described this love as it is the spirit which says, no matter what any man does to me, or no matter what happens to me, I will never seek to do harm to him. I will never set out for revenge. I will always seek nothing but his highest good. That's the love which is unconquerable benevolence, invincible will. This is the love of Christ. So when we follow Jesus in the world of suffering, we are showing his love, even in practical ways. Like now, coronavirus we are working for our own survival. And you find that even believers are getting into that. In fact, this time demands that we show the love of God and show it powerfully to the world, because suffering brings out the best in us if we allow it to do its work. Fifthly, following Jesus means that we continually adjust ourselves. This is because Jesus determines the agenda and set the pace for us as his discipleship. So we can adjust ourselves. That's why when the corona came, we didn't do services the way we did them. We had to adjust ourselves. We have to do online services. We have to speak on video like I'm doing now. If we don't just adjust ourselves in suffering, we will perish. But even suffering itself demands adjustment, because it is an adjustment to a new reality, if you like, an adjustment to our pain. And we can do that because there is the best and the instinct for survival that will only come to us when we are suffering. So here is what we are saying in following Jesus. Really, it is the time to go up another gear in our walk with Jesus. We may not explain suffering,
but we can respond to it. We can respond to it based on four very important things that I want to conclude with. Number one, it is based on the theology of the cross of Christ, the one who suffered for us, the one who died, and the one who rose from the dead. Secondly, it is based on the love of the community, that we in the community, we will cry together, we will stick together, we will try to find God among ourselves by the way we relate in love to one another. But thirdly, it requires character. And this character is one of the things that will result when we suffer. When we suffer, our character is built. So you find that there are people who will learn more patience, they will learn more faith, they will know that their dependence is on God, and that is building their character. And finally, this suffering will require from us that we live in the comfort of hope. And this comfort of hope means that although there is suffering, suffering is not the end of the world for us. The best is yet to come for us. And so we can live in that hope, knowing that that hope will make us to participate in the present, and that hope will make us to anticipate the future. If you like, that hope will help us to live between the already, what God has already done, and it will also help us to live in the not yet, as we expect greater things that God will do. So, we are not called to explain suffering as disciples of Jesus. We are called to respond to suffering. And where is Jesus? To answer the question, when we suffer, he's right there with us. Because he himself, he knows what it means to suffer. And he has promised, I will never leave you, nor forsake you. Not for a day or two, he said, I will be with you always, up to the end of the age. So even during this suffering instigated by coronavirus, we can still find Jesus right in the midst of us. When we say, where are you? And if we listen carefully to the small still voice in our hearts, we will hear him saying, I am right here with you, and I am fighting with you, and I want to see you through this, because I am the Lord of Lords and the King of Kings. I am the Alpha and I am the Omega. I will never leave you nor forsake you. Let us pray. Thank you, Jesus, that you are with us, even in suffering. There is no time that you will never leave us. Help us to discover you within us and live by your promise. For us to live is Christ, and even to die is gain. So we cannot explain suffering, but with your grace, we can face it and conquer it. Through the cross, through community, through character, and through the comfort of hope that you have given us. We thank you and we worship you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. God bless you. Thank you, Isaiah, for your introduction to Jesus and suffering. Så nu ska vi få djupgräva lite mer i vad för mig faktiskt är ett ganska klurigt och lite jobbigt ämne. Och ni som är med oss, vilka är ni? Jag heter Frida och jag arbetar med det kreativa arbetet i Philadelphia-kyrkan. Jag heter Josef och är en av pastorerna här i Fila. Och jag heter Jenny och jag jobbar som lärare på Kaggeholms folkhögskola. Tack för att ni är med och ska tänka på det här tillsammans med oss, det som jag ändå tycker är lite svårt. Det här med lidande, om vi bara skulle börja i liksom konceptet lidande i vår kultur, vår tid, era liv. Är det någonting som ni funderar på? Jag brukar sjunga Blott en dag för min dotter när hon ska sova. Och där finns den här meningen att han ger oss av fröjd och smärta, möda, lid. Att ni liksom, de här orden, när de kommer in, möda och smärta, då blir jag lite så här, nej men va? Det är bara fröjd, vila, behag. Är det liksom lite främmande eller hur lever ni i förhållande till lidande? Jag har faktiskt tänkt ganska mycket på det här. Att ibland så tänker jag att vi lever våra liv som att livet, det riktiga livet är den här glädjen och fröjden.
Men jag så tänker att när man ändrar perspektivet och tänker att liv är på ett sätt lika mycket smärta och lidande som den här glädjen, då får man ett litet annat perspektiv att inte, och lite som han pratade om, att inte vara rädd för lidande, utan att hitta sätt, eller som jag tänker, att hitta någon som bär en igenom det. Om jag ska vara liksom personlig så tänker jag att mina största gudsupplevelser, när jag har fått uppleva Guds kärlek och hur min tro bär, det är när jag har gått igenom de absolut tuffaste perioderna i livet. Mm. Så i det där lidandet kan man också uppleva en frid som är större än någonting annat. Jag skulle kunna prata länge om det. Jag släpper där. Jag tänker att också, alltså det är en fin balans för att lidande är ju, alltså att ja, men som vi tar blott en dag till exempel, som då säger att vad han ger av alltså vad Gud ger av lidande och vad som mer är liksom, ja, det kan man ju prata länge om. Jag tänker ju att Gud inte sänder lidande men kanske använder lidande. Men just det här att jag tror att vi är så bra på i vår kultur att låtsas som att allting är bra. Och att, jag menar, att liksom tänka på det positiva tills någon dör. Och då blir det outhärdligt. Och där tycker jag att församlingen är en så himla fin sak. Att det står att vi ska bära varandras bördor. Att gråta med de som gråter och skratta med de som skrattar. Att det finns, där finns ju också lidandet inkluderat i församlingslivet. Alltså att du ska, vi kommer utstå lidande, men vi ska också lida med den som lider. Att det är liksom någonting som tillhör, som kommer med livet. Och att det är ganska, vi som kristna kanske borde vara duktiga på det. Eller duktiga, det behöver man väl inte vara. Men man kanske borde vara van vid det. Och där har jag nog en lång väg att gå. Att våga släppa in lidande. Men jag tänker mycket att man kanske åtminstone, man jobbar med mission eller bistånd eller med social verksamhet, att det kanske är olika delar av församlingslivet där man också får vara med att gråta med den som gråter och ja, sådär. Lida tillsammans med någon annan. Men om man, för jag, någon grej som så här lite skär ska man inte säga, men jag tycker det är lite jobbigt när jag hör, och som jag tänker så här, hur skulle man prata om det här utanför kyrkan? Det är ju det här när han pratar om a call to discipleship is also a call to suffering, att det finns någonting i det här, ta upp ditt kors och bär. Dels så tänker jag på, vågar jag det? Vågar jag liksom ta in den dimensionen? Men sen tänker jag också på hur långt ska lidandet gå i mitt lärjungaskap? Jag har en familj, jag har en till på väg. Och liksom, ska de drabbas av det lidandet? Alltså, hur långt ska lärjungaskapets lidande gå? Hur långt drabbar det? Drabbar det bara mig? Eller måste jag ge upp min familj? Alltså, såna här lite jobbiga frågor. Hur tänker ni kring det? Men jag jättejobbiga tänker, frågor. Men jag tänker kring lidande. Jag som jobbar som pastor, jag får ju vara med liksom i livets glada dagar när man ska vigas och ska bröllop eller när man har fått barn och har barnvälsignelse. Mm. Men också när det är som tuffast och det här meningslösa man inte kan förklara, lidandet. Men det är där jag har fått möta, som du var inne på Frida, Guds trofasthet. Att han finns med när det är dalar, när det är som mörkast. Och för mig att bära sitt kors, korset för mig har med nåden att göra. Mm. Att just det Isaiah pratade om, att inte ha hämndlystnad, att inte hämnas. Det är bara liksom Guds kärlek, Guds nåd, Guds ljus som kan bryta mörkret. Det finns ju lidande som inte går att förklara, naturkatastrofer. Så finns det en annan typ av ondska, lidande. Och den tänker jag bara kan besegras genom korset. Och det är där just den här nåden som kan vara svår att förmedla ibland i våra egna liv. Men också internationellt, nationellt tänker jag. Det är att bära sitt kors för mig. Att förmedla nåden som inte är så enkelt för mig. Mm.
Vi ska inte släppa er off the hook så lätt från Sofias fråga här. Just det här, hur långt folk, alltså när vi talar om att ta upp sitt kors och följa Jesus, så drabbar det ju mig. Men också kanske folk runt omkring mig. Jag är fjärde generationens pingstpastor. Och jag vet att ni alla också församlingsledare. Och när jag ser på track record från pastors barn i Skandinavien, eller säkert också worldwide, så är det inte ens så det jätteuppmuntrande läsning alla gånger. Och man ser att familjen har också tagit stryk av att jag som församlingsledare tar upp mitt kors och följer. Och den, att man själv lider, det kan man ta. Men när det går ut över andra, så då är det så mycket svårare. Hur tänker ni kring den biten? Jag tycker den är superintressant. Och jättesvår. Jag flikar in det. Ja, vi tycker nog alla att det är svårt, tror jag. Jag har ju också liksom tre barn. Och jag vet inte helt. Ibland tänker jag att jag får lämna. Jag tror på det där att vi alla har fått en kallelse att ta hand om våra familjer. Och det är ju en balans där mellan hur mycket ska jag offra om jag jobbar i församling och liksom familjen och sånt där. Men jag tänker att vi är kallade till att ta hand om våra familjer. Och sen vissa delar får vi kanske lämna till Gud. Exakt. Ibland tänker jag, där jag inte räcker till, så får jag släppa det till Gud. Och säga att du får ta hand om där jag brister. Men jag har funderat på det där super mycket också. Jag har inget jättebra svar. Men att jag tänker så. Jag tänker att Gud får höra det här nu. Ja, att vi, det här skulle vi behöva lite hjälp och klura i. Det fanns ju en tid i mitt perspektiv också. Jag är 50, liksom, jag har ett längre perspektiv. Så sa man nästan så här, och det kanske jag vill låta lite grann, att om jag tjänar Gud så tar han hand om min familj. Mm. Och den där skriver jag inte under på. Liksom. Jag tror inte att jag kan lite försaka min familj, för nu tjänar jag Gud och så får han ta hand om det. Det som du sa, Frida, tror jag är superviktigt, att min första kallelse är verkligen min familj. Det är det absolut. Men om vi switchar lite grann där och tänker så här. Ta upp ditt kors och följ mig. Samma Jesus säger också så här i Matteus 11. Mitt ok är milt och min börda är lätt. Hur går de här sakerna ihop? Vi läser också Psalm 23. Herren är min herde, mig ska inget fattas. Liksom. Han låter mig vila, han för mig till vatten, där finner ro och så vidare. Hur arbetar ni med att ta upp ert kors och den lätta oket, den lätta bördan? Jag tänker att man, alltså bara för att vi har ett kors att bära som troende, behöver ju inte betyda att de som inte tror på Jesus inte har ett kors att bära. Mm. Alltså, jag tror att alla, antingen, du måste tillbe någon. Om du inte tillber Gud, så tillber du någon annan. För det är så vi är skapade till att göra, eller vad vi är skapade till att göra. Så jag tänker att det kanske också är en liten... alltså att vi både är medvetna om att men vägen till fördärvet är bred. Vi vet att det som kanske allmänheten gör, eller det som världen presenterar, är kanske lättare att ta den vägen, men den kanske inte är bättre eller lättare rent bördomässigt. Intressant. Ja. Tänker jag i alla fall. Och att när Jesus, att den inbjudan att hans börda är lätt och att det är ett skonsamt ok, det är ju att där får man ju bara lita på Jesus och sen lära sig, tänker jag i alla fall från mitt eget liv, att ni vet, vända sig om och bara, vad bra det blev. Eller alltså liksom att ändå se så att, ja men Gud hade koll ändå. Så här. Men det jag skulle komma till var att jag tänker att det är lätt att man blir rädd för lidande. Alltså att vi som kristna blir rädda för, ja men typ så här, vad händer om jag delar min tro och ingen vill vara med mig av mina kompisar? Att de tycker att jag är dum i huvudet. Det tänker jag är en ganska vanlig rädsla för ett, men kanske egentligen ganska litet lidande, men ändå liksom att man inte är socialt accepterad eller omtyckt eller så här. Och det gör att vi håller oss borta från det. Då gör vi det inte alls.
Medan jag tror att mycket, mycket lidande är liksom, när man väl är i det, då skulle man ändå kunna säga att man, att det är uthärdligt många gånger. Jag menar inte att förringa eller förminska det, men när man väl är i det, så att stanna i ångesten kanske inte var så farligt. Mm. Att det är nästan som att det blir större än vad det är. Jag vet inte om ni håller med om det. Men är då det milda oket och den här lätta bördan, är det ett perspektiv man kan ta med sig in i lidande? Om jag får bara spetsa den frågan innan du svarar, Frida. För jag bara kommer att tänka, du öppnar upp lite grann om din upplevelse. Du behöver inte alls hålla med, men kunde du känna det lätta oket från Gud i din svåra stund? Ja, men jag tänker nog lite så att liksom plocka upp sitt kors blir, när jag tänker liksom rent billigt för mig, så blir det också att jag på något sätt en överlåtelse. Okej, jag går igenom det här, men Gud, jag gör det här och jag lämnar mig själv till dig. Ja. Och det blir en bild som att nej, men jag gör det inte ensam. Mm. Jag lämnar mig till Gud, och jag tänker att jag tror inte att jag har upplevt att lidandet egentligen har blivit enklare. Nej. Men att Gud ger mig någonting som gör att jag kan ta mig igenom det. Det där som är helt ologiskt med Guds rike, att man kan gå igenom kaos och känna en frid. Ja. Att man kan gå igenom ett mörker men känna ett hopp. Wow. Jag tänker att det är den grejen som jag upplever, att gå in i ett lidande tillsammans med Jesus, att lämna över det, att våga göra det, gör att jag får honom med. Mm. Wow. Hans liksom, hand som bär mig igenom det. Mm. Jag tänkte lite på det som det sa jag också, att säga att the suffering brings out the best because we can show love. Att liksom, och det kan även Gud göra, att i ditt lidande kan du verkligen se det här. Ja. Det ligger ju någonting i att i kontrasten blir någonting tydligt. Och jag bara, ja men där skulle man ändå vilja på något sätt leva lite. För det är ju de här parallella bilderna. Jag bär både ett kors på min rygg, men jag kan också ha ett ok på min rygg. Det är liksom de här, båda två finns samtidigt. Hur tänker du? Ja men just den här på något sätt som han är inne på, att istället för att tillbringa jättemycket tid och energi på att förklara lidandet, så blir det avgörande hur jag responderar till lidandet. Hans nycklar här, de här fyra nycklarna, om vi slutar med dem, så tänker jag, de sammanfattas så väldigt bra. Han säger att vi har en korsets teologi, alltså en frälsare som vet vad det är att lida. Ja. Jag tycker att det är så skönt. Det spelar ingen roll vilket mitt lidande är, så har han varit där. Mm. Det tycker jag är fantastiskt. Sen talar han om en kärlekens gemenskap. Vi gråter tillsammans. Och det är någonting av det finaste som finns, tycker jag, när man kan dela smärtan tillsammans. Vi skulle tillåta det mer. Vi skulle jag tror att vi är beredda att göra det. Jag märker att när vi vågar öppna upp för lidande, så möter vi inte tillrättavisning, utan vi möter compassion, vad heter medlidande. Mm. Det är det vi möter. Mm. Sen formar det också karaktär i oss. Vi växer inte upp med silverskeden i munnen. Mm. Och det gör någonting med oss. Liksom. Det skapar en karaktär, en medkänsla. Och till sist så lever vi med trösten i hoppet. Mm. Att även om lidandets utgång är oviss, så för att vi kanske inte klarar av det vi lider av, utan det kanske blir mänskligt sett slutet för oss, så har vi ett hopp att det bästa ligger fortfarande framför. Man måste kanske ta med himmelshoppet ändå. Jag tror det. För att om det bara är en inomvärldslig bubbla vi lever i, då får vi inte tillvaron att gå ihop. Nej. Det tror jag. Men tar vi med evighetsperspektivet, då går det ihop. Så ta de här fyra punkterna, diskutera vidare över de här, hur vi inte kanske förklarar, kommer till konklusion varför allting händer, men hur vi responderar, hur vi svarar till när vi möter lidande i oss själva och i varandra. Det bäddar för väldigt intressanta samtal. Tack så mycket för att du var med och lyssnade.